Men ni kommer på tårta. Ja, Sandra får göra tårta. Då vill du ha tårta imorgon, Sandra, när jag kommer också. Är det en hund som skriker så, eller? Ja, inte Frank nu, henne. Nej, men där borta. Ja. Mm. Där hoppar nästan Mimmi in i min videokamera. Bra! Ja, inte bara.